Hej, det var en som ville se alla mina läppglans och läppstift och eller min själva läpplåda. Alltså mina läppar och sådär. Så då tänkte jag göra det och sen, senare kommer det en what in my bag för jag tänkte under helgen så fick jag det förslaget. Men då tänkte jag, det kan jag inte göra för jag har liksom ingenting i väskan så att jag kan visa något. Men nu har jag det. Ja, det har jag. Och, men ja, nu så är det vad jag ska ha, visa vad jag har i min läpplåda. Och jag ska skaffa en större låda. Men i alla fall här har vi den. Och det jag har mest är läppglans. Men vi kör helt enkelt igång. Men jag kör inte what's in my bag samtidigt här. Jag ska försöka få det så snabbt som möjligt. Annars bryter allting. Och jag tar mina gamla först. Så vi får det igång. Det är dessa, alla dessa, det är 6 stycken ifrån The Color Workshop. Och jag vet inte vad alla heter. Men ja. Så det är ett ut här och lite beige skimrigt. Där. Där. Oh shit, och det är från The Color Workshop och alla dessa kostar 8 kronor, alltså 7,90 tror jag det är. Ja, och så det var därför jag fick så många. Sen detta som är nästan likadan, fast det är lite ljusare. Sen har vi detta som är lite brunare och det är lite under här. Sen, usch, detta som ser ut så där. Och detta som inte går för upp mer. Det ser ut så här. Lite guldigt i det. Och aj, detta. Det är min favorit faktiskt. Men det blir lite vitt så här i det. Och det ser ut som det. Ja. Så dessa alla är från The Color Workshop och ja, som man kanske vet älskar jag verkligen det här. Och Isadora. Sen har jag detta från Bassini och det är inte så värst bra. Men det är teatersmink men det måste ju kunna vara bra ändå. Det tar 100 år att lägga på munnen. Och alltså det är jättejobbigt. Sedan har jag detta Moisturizing Lip Gloss with the Jojoba Oil. Och färgen är jättefin tycker jag, väldigt brun och brun. Och där har ni den. Alltså nu visade jag inte så noga men nu fick jag så där ser ni. Och det är nummer 08 Choco Ice. Sen har jag detta som det inte står ett skit på. Men det är i alla fall jättevackert. Tycker jag att det är lite skimmer i det. Ser ungefär ut som. Eller ser ut som den. Sen har detta Contain Carol. Som heter
Rusted White Ice, nummer 174. Och är bara ett helt vanligt vitt. Och här har vi det. Alltså det är så sjukt mycket bättre effekt på den här. Sen har vi detta från Nivea. Det är snart och slut, men det är bara vanligt vitt. Eller glansig rosa. Sen har vi, jag tar alla mina Pierre Rinier läppglanser. Detta Girlit Sun Smack SPF 18. Och det här luktar jättemycket blommor. Och är så sjukt enkelt att applicera på läpparna. Och nu ska jag skynda mig lite. För att nu är det datum snart jag bara ska applicera. Sen har jag detta Lip Gloss Beauty. Som är i Strawberry Summer Breeze nummer 14. Och det luktar sommar. Och ja, det ser bra. Sen har jag detta från Oriflame Beauty som heter Gloss Berries och det står Enriched with Berry Vitamins. Det här visade jag innan i videon innan. Och det heter Raspberry Sorbet. Jag visade vad jag har fått. Det har jag fått idag. Sen har jag detta från Isadora Wonderlip då. Och det här är bara ett helt vanligt genomskinligt och det här är lite orange. Så här är detta Nivea Sun Protect SPF 30. Ett läppsirap. Så här är detta läppglans Color Sensational och det är från Maybelline New York. Och är vattenmelon. Nu har jag bara den här kvar. Den här är från Oriflame, den heter, är ifrån, alltså Oriflame är en affär där man säljer saker, smink och parfymer hemifrån. Skickar du till andra, som en egen liten butik, men man är flera stycken. Och de får sminket typ från andra, typ från Maybelline New York, och så säljer de det. Till exempel, den här är från Jovage. Så de får in smink från andra sminkaffärer och säljer vidare som sin egen. Den här heter Seductive Rose och den här visar också i videon innan. Och nu... Nu har vi listan. Sen har jag detta från Nordicap Star Gloss. Som... har den ovanligaste lukten jag någonsin har luktat. Kokos. Och den är från Nordicap. Och sedan har jag tre stycken från Pierre Rinier. Och alla Pierre Riniers Sweetberry Gloss. Luktar så otroligt gott. Och detta ser ut så här. Och är nummer 9 och heter Cheese Cream. Och luktar amazing alltså. Sen är detta då. Sweetberry Gloss, det är ingenting på den, fast det är som en fjortromare. Just tuggummi så inåt skogen. Och detta. Och det heter Sweetberry Nude. Det är nummer 12 och luktar
Vanilj. Så det var alla mina läppgrejer och förstå min mobil. Så ja, men snart kommer What's in my bag. Jag ska ladda datorn först och så vidare. Men hej då!